Hej på er! Här är Annika i en by på landet och Sören. Där är Sören. Titta in i kameran nu. Ja, han har legat på sängen och sovit. Men när jag höll på här nu och fixade fram kameran och då tänkte han att då vill jag också vara med, för det var så länge sedan sist. Eller hur? Ja, du har legat och sovit eller varit ute eller så när det har varit dags för inspelning. Ja. Men han är ju en väldigt kärlig pojke, så att han sitter mycket i knät kan jag säga. Speciellt när jag kommer hem ifrån jobb och sådär. Då ska han ta igen och så ligger han ända upp så här och ska vara mitt i ansiktet. Så. Ja, jag sa väl att jag heter Annika, va? Och den här kanalen i en by på landet. Den handlar om lite av varje som händer här på landet. Hemma hos mig. Och en av de där inslagen, det är ju stickning. Och aj, han kör klorna i benen på mig. Ibland lägger jag en kudde i knät. Jag kanske ska göra det. Kan du sitta på kudden istället? Han är sådär, det är ju sådär kärvänligt liksom, att man håller på med klorna. Som han gjorde på sin mamma när han låg och tuttade en gång för typ 14 år sedan. 13-14 år, ja. Jo, vad var det jag sa? Jo, det handlar bland annat om handarbete, stickning och sömnad och så. Och det kommer detta avsnittet att innehålla idag. För övrigt så har det blivit kallt och vinter igen. Det är ju så här väldigt omväxlande, och det var det ju förra vintern också, det minns jag. Så nu är det ju några minusgrader och det är ett litet snötäcke. Så att nu har jag det lite svalare inne igen. Det går bättre att hålla värmen när det är plusgrader ute. Men så fort det kryper ner på minus så blir det kallare här också. Så nu har jag tänt brasa här, eller jag gjorde det i morse. Och när jag spelar in så stänger jag av luftvärmepumpen där uppe, så att ni inte ska höra så mycket susande ifrån den. Ja, vad ska vi säga mer om det? Sören är ute mycket när det är mildväder. Och när det var barmark här så var han ute väldigt mycket. Men nu så blir det lite mer inne igen, fast han var faktiskt ute i natt. Jag fick släppa ut han någon gång, vad var det, vid midnatt eller någonting. Och då hörde jag att du gick ut genom luckan också. Jag släpper ut han då i entrén där, glasverandan. Och sen går han själv ut genom luckan. Så jag vet inte när, hur länge du var ute då. Nej. Ja, jag håller ju då på och stickar. Och nu tänkte jag, nu måste jag visa upp den här och sätta igång och spela in här nu. För att nu ska jag sätta ihop den här igen och nu ska vi se om Sören kan låta bli det här. Okej, jag ser så att jag har garn tillräckligt här. Så. Och jag har ju kallat den här för Wishbone, för det är det mönstret jag går efter. Jag vet inte om jag får kalla den där längre. Jag ska tala om strax varför. Jag stickar ju i Holst Supersoft och i en silk mohair ifrån Abyss Creative.
som går i lite vitt och rosa och grönt. Supersoften är beige nougat, tror jag det. Och det är ju ett flätmönster. Och sen nu så har jag då ett stycke här. Ska vi se om jag kan visa. Så där mycket bak och fram har jag stickat fram och tillbaka. För att nu ska jag sätta ihop det igen under armen. Och då är det lättare att visa upp det, tänkte jag innan jag gör det. Jaha, ska du leka med något där? Ja, han har leksinnet kvar. Ja då. Så här ser det ut. Mm. Och häromdagen när jag satt här i soffan och tittade på YouTube på en... Nu ska jag se, nu visade jag nog av i sidan där, men det spelar ingen roll. Jag bara ser här uppe att det är... Eller har jag gjort fel så det... Ja, den ska vara åt andra hållet, men det ser ungefär lika ut. Jo, då satt jag och tittade på stickpoddar och bland annat på Strikkeloppen, heter de väl. En norsk. Så stickar mycket också. Det där är rätt sidan. Och så visade hon färdiga projekt och hon visade vad hon höll på med. Och då var det bland annat att hon stickade på Wishbone. Jaha, kul, tänkte jag. Och tittade. Och så såg jag, men så där ser ju inte min ut. Har hon gjort fel? Det var ju min första dumma tanke då. Men då tittade jag då på min beskrivning. Så finns det ju några bilder jag har printat ut lite på papper här då. Så nej, det är ju hon som har gjort rätt. Det är jag som har gjort fel. Så nu visar jag den här och så visar jag den riktiga bilden. Då ser ni hur den ser ut. Och så tittar ni igen på de flätorna. Och då ser ni ju att det inte är lika. Och det här handlar ju om hur man gör dem åt vänster eller höger. Så att jag, när jag efter halslinjen här började, så tittar jag, då är det ju ett diagram. Så då tittade jag då på hur de flätorna skulle göras där. Och sen körde jag bara på. Och såg inte att man skulle liksom byta ordning på vänster och höger nästa gång man gjorde flätvridning. Så att nu vågar jag inte kalla den här för Wishbone längre. Jag har skrivit på det här, jag skriver nu en modifierad Wishbone, men jag kanske får skriva något annat. Och så kan man ju på Ravelry kan man ju då skriva vad det har inspirerats av då. Ja. Men jag ser inte det här som någon stor katastrof, utan det här är ju snyggt också. Men då får jag en anledning att sticka en till och sticka den rätt. För det är ganska mysigt att sticka i detta med silk mohair i dag och så. Lite fluff. Så det är ju två trådar då jag stickar med. Så då tänker jag att nästa... Alltså jag har ju i alla fall gjort konsekvent lika här, kan jag säga. Så det är inte så att det växlar under resans gång här, utan jag har varit konsekvent så. Men då skulle jag kunna sticka en till sen så småningom. Kanske i den här korallfärgen. Som jag gillar ju sån här färg. Och jag har 5 nystan av den här då med Holst Supersoft. Och då får jag ju köpa till en flufftråd sen då. Som passar till. Så att den blir enfärgad så. Då behöver det inte vara handfärgat garn, utan då kan det ju vara något annat. Jag såg att, vad heter de nu då? Mayflower heter de nog, ett företag. De hade Kid Silk som hette korall. Och som säkert skulle gå bra ihop med detta. Sen är det ju svårt att se nyanser så här på datorn, vet ni. Så jag kanske ska börja med att titta om det är någon affär som har det. Eller någon annan. Och ha med det här och liksom jämföra lite grann. Så att det kanske blir
en till då, så småningom. För jag tycker det är roligt nu att sticka flätor och träna upp mig på det som jag inte har gjort så mycket förut. Sen såg jag nu då att Holst har rea. Då kanske det blir som lite reklaminslag här för Holst då, men om det är någon som är sugen att köpa Supersoft eller vad heter den andra? Coast, den är både bomull och ull i, och så var det någon tredje också som det var 20% rea just nu. De skrev, jag får sådana nyhetsbrev ifrån dem, och de skrev att de hade lite för mycket i lagret just nu då. Eller vad det nu? Ja, men så jag vill inte titta. Men jag måste motstå frestelsen att skicka efter. För jag har ju, och jag tror ju att det här skulle räcka till en likadan som. Jag har 5 nystan. Och när jag stickar så här på stora stickor och så brukar det bli under 5 nystan. Någonting mellan 4 och 5. Lite drygt 4. Så att, men om det är någon som är, så kan ju alltså gå in på, jag skriver det här, men det är väl holstgarn.dk. Så det är ju en dansk firma och det är ju ifrån Danmark då. Och jag har ju skickat efter från Danmark förut, detta garn. Och det är inte så många, det är väl ett par firmor i Sverige som säljer det. Men jag måste faktiskt erkänna att det blev billigare att skicka efter ifrån Danmark. För att de låg lite lägre pris. Och även om det är mera fraktkostnad så faktiskt lönar det sig ändå. Om man håller sig då under 2 kilo. För blir det över 2 kilo, då blir det ju inte som brev utan som paket. Och då blir det mycket dyrare. Men jag ska försöka som sagt motstå frestelsen. I så fall får jag bara köpa något fluffgarn ifrån någon annat. För de har nog inte riktigt sånt som jag vill ha. Har det inte Holst. Så att det är väl vad jag får kosta på mig nu i så fall. För garner har jag ju, så att det räcker till ett antal projekt. Och man får ju tänka lite ibland. Tänka efter lite. Jag har inte fått ny luftvärmepump installerad än. För att jag har nog, tror jag, bestämt att jag också ska ha en varmvattenberedare samtidigt. Och då var det en hantverkare och kollade lite hur det såg ut här då i veckan. Och så ska jag få offert under nästa vecka. Så får vi se vad det landar. För även om jag kanske kan få energieffektiviseringsbidrag och för prylarna då, och rotavdrag för arbetet, så blir det ju ändå en del, förmodar jag. Så att jag ska titta på här nu på offerten och se vad den blir på. Och sådär. Så får vi se. Jag har ju en del sparat, men det kan ju ändå vara bra att inte köpa massa garner då när man har andra utgifter. Man får ligga lite lågt ibland. Försöka behärska sig. Så att så är läget. Men det är väldigt roligt att sticka på den här i alla fall. Och det känns kul att jag nu kommer längre och längre. Och så sen blir det ju, ska det ju vara långa armar också då. Men det går ju ganska snabbt med 5,5 bor stickar jag på. Jag har valt det. Alltså jag stickar ju lite fastare ofta än vad det står på stickfastigheten på beskrivningarna. Och då behöver jag ta lite större stickor. Och jag tror att jag har landat bra på det här. Det ser ut som att det blir lagom över kroppen och så. Så att, ja, vi får se. Kanske att den är färdig om en vecka. Det beror lite på hur mycket jag håller på med den förstås. Jag ska jobba rätt mycket nu i veckan som ligger framför. Och då kanske jag inte har med mig den på jobbet. För att det är ju lite tungt nysta. Jag har ju sånt. Så att det blir inte så mycket trådar att fästa kan jag tala om.
För jag har börjat på andra härvan utav kidsilken också. Det var, jag har glömt att stänga av här, men det var förmodligen skräp, står det. Min mobil talar om när det är försäljare. Jag ska stänga av ljudet här. Så. Jo, jag började på andra härvan. Det är ju 50 grams härvor. Men det gick bra att bara tvinna ihop det, så att jag behövde inte liksom fästa det heller, utan jag tvinnade ihop ändarna. Så funkade bra. Men jag var ju tvungen att ta av garnet när jag skulle byta från, när jag, eftersom jag stickar fram och bak för sig då. Så då har jag en tråd där. Och så blir det ju sen när man ska börja med ärmarna, blir det också att man får ta av tråden. Ja, så kan det gå. Så att vi får se. Det är inte säkert att den är färdig om en vecka. Det beror ju även på hur mycket jag syr och sånt. Och ska jag se, sitter jag i vägen här. Dra fram den där lite. Den där ska ju jag lotta ut här nu. För att någon av er som kommenterade under förra avsnittet kommer att få den här hemskickad till er. Mm. Och det var väldigt många som var intresserade. Så att vi kanske ska ta dragningen här nu då. Så att ni inte behöver sitta och vänta för länge. Då tar jag den här, vad heter den nu då? Comment Picker heter den. Så väljer man att det är för YouTube. Och så måste jag gå in på det YouTube-avsnittet och hämta den länken. Ska vi se, det var ju ifrån det där, ja. Och så tar man där, dela, kopiera länk. Så. Och sen går vi tillbaka till comment picker. Så vill den att jag ska signa upp här för någon. Nu tyckte jag inte att jag behövde. Då klistrar jag in länken där. Och så är det en vinnare vi ska dra. Rätt ställe. Och så ska man, även här för att de ska veta att, det inte är någon, att jag inte är någon robot. Då ska man summera en summa där. Och så get YouTube comments. Det finns 75 stycken kommentarer. Och så startar jag. Och då bläddrar den. Anne Lindahl, 47. Har nyligen hittat er sida här. Jättetrevligt att se och höra er. Jag vill gärna vara med på utlottningen. Grattis, Anne Lindahl. Då behöver jag din adress. Och om det passar dig så skickar du den i ett meddelande på Instagram i de personliga meddelandena på IMB på landet heter jag där. Och då skickar du det då med din namn och adress. Jag vet var jag ska skicka den här, och så grattis igen. Om du inte har Instagram, det är inte alla som har, då skriver du någon kommentar här nere om det. Och så kan du få en e-mailadress eller någonting av mig. Så kan vi konferera vidare på det sättet. Ja, Ann Lindahl. Grattis.
Så det var 74 stycken som inte fick den här nudeln. Men det är inte kört för er, för ni kan köpa den. Inte just den, men en likadan. Förhoppningsvis så finns det mycket kvar av det här tyget i affären. Annars så hör jag av mig och byter till ett annat tyg om det skulle vara så. Den är, jag har inte mätt, cirka 50 cm. Man kan göra den lite kortare också. Det är samma tyg på bak- och framsida. Där är en liten hänge. Sen är det en resår här. Sån resår som har hål i sig som för knapphål. Och där kan man då sticka in sin... Ska vi se om jag hade någon lös här. Kan man sticka in... Det här är en 5,5. Och då har jag skrivit här då. Man sticker den i hålet och så hänger den där. Och så är det ju då för alla. Tänk bara storlekar, jag börjar på 2. 2,25, 2,5, 2,75, 3. 3,25, 3,5, 3,75, 4. Och sen fortsätter jag med halvor. 4,5, 5, 5,5 och så vidare ner till 10. Nu kanske du stickar med ännu. Det finns ju ännu grövre stickor. Så därför är det bra om du vill köpa en sån här, så är det bra om du skriver också då vilka storlekar som är aktuellt för dig. För du kanske aldrig stickar med tvåor utan bara med grova, och då kan man ju justera det där. Och jag textar ju där, vill du texta själv, tycker att det där gör du lika bra själv, så kan du göra det också. Jag använder sån här tuschpenna som är för laundry, står det. Alltså för tvätt. Den är klarar tvätt. Och den är ju som permanent marker då. Så. Vill du köpa det? Jag tar 150 kronor har jag tänkt. Och plus frakt. Det brukar vara 58 kronor. Om man bara köper den. Under 250 gram så kostar det 58 kronor. Så att vill du köpa en sån, så kan du också gå in på Instagram, men då går du på mitt andra konto, Annikas textil. Och så kan du direkt skicka ett personligt meddelande där. Och tala om, då ger du mig din namnadress och om du har då några synpunkter på numreringen här och så vidare. Så ska jag börja produktionen av massproduktion kanske det blir utav sådana här. Och har du då inte Instagram så skriver du det här under. Och så kommer vi överens om vart du skriver till mig istället. Så att alla har möjligheten. För jag har ju fått lite... Det är en del som säger att jag har inte Instagram, men jag vill gärna handla av dig. Och då kan vi lösa det på annat sätt. Det är alltid möjligt. Sen har jag tänkt att det är möjligt, om jag får lust här nu i helgen, så kanske jag gör några mera väskor innan jag börjar få några beställningar på detta. För jag har ju några material till några sådana här enstaka väskor, alltså med broderier eller annat, att det bara finns tyg till en eller två kanske, va? Och då har jag också tänkt att jag i så fall gör, om jag gör någon sån här nu, så gör jag en egen liten film här på YouTube och lägger ut direkt. Och som bara, kanske bara blir 3-4 minuter. Och där så visar jag upp den och talar om vad den kostar och hur den är gjord och sådär. Och så kan man då kommentera under. Och så blir det en utlottning, men inte som en gåva, utan jag lottar ut vem som får köpa den. Och då blir det ju inte att man måste vara först till kvar, utan då blir det ju en veckas möjlighet att kommentera. Och sen så gör jag en dragning precis som jag har gjort idag. Och sen så kommer vi överens om
vart jag ska skicka den. Så har jag tänkt, för att annars har det blivit lite så där då att jag den så är snabb får liksom som alltid kanske ligger man sitter med mobilen och tittar på Instagram hela tiden och så där. Och det kan ju vara lite olika också vad som kommer fram. Det är ju inte så här säkert både Instagram och Facebook att man får se direkt vad som läggs ut. Utan de styr ju upp det där lite själv med algoritmer och sånt där. Vad det nu innebär. Och då blir det ju liksom inte rättvist heller. Om man då inte aktivt går in och tittar på det här kontot. Mm, så att så har jag tänkt. Och när det gäller den här då så kommer jag väl att lägga ut en bild på den sen på Annikas textil också. Men jag kanske inte gör det direkt, för då är jag rädd att översvämmas jag här av beställningar, utan så att det kan ju ta kanske någon vecka innan jag hinner göra den och hinner göra allihopa, för att dels för att jag jobbar då hemifrån och ja, man ska hinna och göra det. Men ha tålamod, så kommer det. Men det är bra om jag får beställningarna samlade på bara ett par ställen. För ibland så vet jag att jag har ju sett den där kommentaren. Men var var det den var någonstans? Och så får jag leta på alla möjliga ställen där man kan kommunicera. Och sen till sist förhoppningsvis så hittar jag den. Men det blir lite för mycket olika saker ibland. Men då gör vi så att ni beställer antingen på Annikas textil på Instagram, eller om du inte har det så skriver du en kommentar här nere. Så får vi se om jag får upp farten här och sätter igång och tillverkar. Sen kan det vara så att nu jag vill sticka lite mera, och tyvärr så kan man ju inte göra allt på en gång. Jag skulle behöva leva lite parallella liv, så sticka och sy och släktforska och skriva samtidigt så. Men det går ju tyvärr inte. Jag kan inte klona upp mig. Utan man får göra en sak i taget. Och i den takt som funkar. Men det är jättekul hörni att ni är med och tittar på mig. Och jag är ju så glad för alla kommentarer. Och Agneta också. Som var med i förra avsnittet. Alltså min syster. Så hon kommer ju tillbaka. Så fort jag åker dit så hälsar på, så får vi försöka se till att sitta och spela in tillsammans. Och även kanske min andra syster Lena. Vi får se lite vad hon syr ju mest. Så att jag kanske får boka in henne någon gång och se vad hon har på gång och vad vi skulle kunna göra ett avsnitt om. Jag vet att hon har börjat sticka en kofta också. Så att hon har ju lite där att visa upp. Mm. Det är jätteroligt och jag har ju sått en del, men jag visar inte det. Det har grott en del, men det är inte så mycket att titta på. Och det kan ju hända så att jag gör ett avsnitt här emellan också. Där jag pratar om sådderna och vad det är jag har sått för någonting. Jag har sått mina petunior i alla fall, kan jag säga. De har inte grott än. Men det var några andra lite blommor också som har börjat gro lite smått. En del är ju nytt för mig. Första gången jag sår. Så det blir lite experiment då. Hur de ser ut och vad det blir för storlek på dem och sådär. Och petunierna har jag gjort väldigt under flera år. Så att där är jag mera hemtam. Så får man ju se till att vattna och ändå inte för blött så att fröerna ruttnar. Utan att det blir perfekt. För dem. Bra, då så får jag väl ta och tacka för mig, tror jag. Jag gör alltså ingen annan giveaway idag, utan nu handlar bara beställningar om vem som får köpa en sån av mig. Sen kommer det att bli giveaway längre fram igen, så att det kommer tillbaka. Men ibland får man göra ett litet uppehåll. Sören, han gick och la sig någonstans, tror jag, igen. Och jag får tacka för mig. Så ses vi om någon vecka igen. Hej då!